Jag befinner mig i härliga Avesta där veckans vinnare i Vingvinsten bor. Nu kör vi! Är det Idol-juryn som sitter här? Va? Du har så här hjärtklappning nu. Var ligger världens vackraste strand? Maldiverna. Vilken tur, för dit åker Vingresor. 15 000 kronor, Johanna. Tack! Grattis! Tack så jättemycket! Hej på er, hur står det till? Varsågod, kär! Detta händer inte! Detta händer inte! Nej! Lena! Ja? Och Tord! Ja? Nu är så tursamt att ni har vunnit Vingvinsten. Lena, 15 000 kronor. Tackar! Tord! 30 000 kronor. Åh, tack så hjärtligt. Jag är chockad. Har vi någon Ulrika här? Nej, jag. Du, jag är här för att du har vunnit någonting som vi kallar Vingvinsten. 30 000 kronor. Tack. Jättegrattis. Tack så mycket. Tack.